Vad kostar ett års rökning för en person som röker ett halvt paket cigaretter om dagen? Om ett paket cigaretter kostar 39 kronor. Och så Sen antar vi det att paketet verkligen kostar exakt 39 kronor. Om man, man röker precis 10 cigaretter och ett halvt paket. Då. Så Det vi gör då är att vi tar räknar ut hur många paket röker man. Så Vi säger då ett år. Det är lika med 365 dagar. Och så tar vi då antal paket. Det blir då 365 genom 2 och det är då 182,5 paket. Så där. Och så sen säger vi då att varje paket kostar 39 kronor. Så då har vi antal ett paket kostar gånger 182,5 och då får jag det till 7117 kronor och 50 öre. Så svar Det kostar 7117 kronor och 50 öre. Om man antar att man röker då exakt ett halvt paket om dagen och att ett cigarettpaket kostar exakt 39 kronor. Om det då är sådär ja, man röker ungefär ett halvt paket, kanske röker lite mer och lite mindre. Då blir helt plötsligt den här säkerheten i våra siffror lite sämre. Så då kanske man bedömer att man ska svara med två värdesiffror här och då blir det ju 7100 kronor för ett års förbrukning. Så Hur man ska avrunda här i slutet beror ju alldeles på hur man anser det här halva paketet cigaretter. Om man är slaviskt så att man, man röker bara ett halvt paket eller om man har en viss osäkerhet där. Eller om paketet kostar 39,10 10 eller något sånt där.